Hej allesammans, idag ska vi göra någonting som jag fucking har skjutit upp ett år typ. Vi ska nämligen testa min Yves Saint Laurent YSL, alltså Rogue Sur Mesure. Och det är 100% inte så man säger. Men jag kan inte ett ord franska. Och när jag menar att jag kan inte ett ord franska, så menar jag att jag kan inte ett ord franska. Och det här är ganska länge sedan YSL släppte den här. Jag fick äntligen tag i en i höstas på disken på NK i Stockholm efter, alltså jag vet inte hur länge. Det här är alltså en pissdyr maskin som man stoppar såna här i. Jag har två stycken läppstiftset. Man sätter alltså i de olika kapslarna och sen kan man blanda hur vilken färg man vill. Och jag är så taggad, jag har inte tagit upp den här kartongen. När jag var och köpte den så kikade jag i den. Så här ser alltså maskinen ut. Och idag så ska vi alltså dyka in i den här. Så här ser alltså själva maskinen ut. Och här uppe, oh my god, so pretty. Tänk att den här i sin lilla väski. Nu ska vi se här. Oj, oj, oj. Oh nej, ser inte att jag kommer behöva ladda den här nu. Oh no, kanske. Det är så mycket prylar den här. Okej, okay, här har vi user guide. We're not gonna use that. Jag har en quick start guide. Kanske kommer titta på den. Sen ska vi ha toppen då, så här ser liksom själva kompakten ut. Där man kommer att få, ta bort plasten direkt. Här kommer liksom läppstiftet komma ur. Okej, okay, I'm excited. Är det något mer än här? Nej. Sen har jag en liten pung och skyddar den här i. We're not gonna use that. En liten, jag tog sönder kartongen. Fuck that. En liten laddare, det är USB-C. Och om jag behöver ladda den här nu, då kommer jag bli one cranky girl alltså. Hoppas att det finns tillräckligt mycket juice i den här att få testa sig. Eller testa. Nej! Jag tror det var en sån här, du vet, när man tar av locket, men ser när den kommer upp. So pretty, det här är då för att kunna applicera lilla läppstiftet. Ganska fin sån här, checkly check, YSL. Okej, okay. Här är någon mer plupp, den drar vi ut. Eller ska man öppna? Ja, det är ett lock. Okej. Okay. Plast. Okej, okej, open, open. Obviously för att sätta in kapslarna här under då. Tycker ni att vi ska öppna quick start guiden? Bara om det inte är för många steg. Okej, okay. Jag har laddat ner appen. Jag har bara startat appen och den ser ut så här. Jag tror att jag, när jag börjar här nu snart, så kommer jag skärmrekorda min skärm. Men då är det så här då. Main system, allt som är i. Ta bort den där lilla skiten, sätt ut den där lilla skiten, jajamän. Okej, okay, man behöver då ta bort den här lilla skyddande skalet även ur på botten här då. Så botten från den här, toppen på de andra. Och sen så gör man helt enkelt, so fancy. Alltså jag förstår ju att det är fancy med tanke på att jag tror att jag köpte den här för 5000 kronor. Men jag kan göra mitt eget läppstift, so that's fine. I hope it works nice, okej, okay, okej, okay. Mhm. Jag har gjort det. Nästa steg i instruktionsboken. Attach the, det har jag gjort. Attach the magnetized lip brush on the back. There is nothing happening. Attach the lip brush över den här. Aha. Den var upp och ner. Åh gud, ska den här bara. Oh my god, it's a magnetic one. Den här lilla läpppenseln kommer jag ju tappa bort på en minut. Okej, okay. I get it. Sen då, det var allt. Okej, okay. Jag har då ett sånt här läppkit. Vad jag har förstått det som, så håller YSL just nu på att göra om de här kitten, du vet, så att man kan köpa. Det här är liksom nude-kittet då. Den här heter Velvet Matte Stain med 3 nude colors. Och så här ser då de ut. Och vad jag har förstått det som, så håller de på att göra om de här då, så att man kan ha, du vet, en röd, en nude, en rosa eller så. Det finns då flera stycken olika kit, men jag lyckades då få tag i 2 av kitten. Det andra kitet jag har är red. Och den här tror jag på, för fy fan och alltid har den perfekta röda. Jävlar i helvetet. Kolla. Nej, men det är så fint. Oh, jag kom på att jag kanske vill ha de här kartongerna kvar när jag inte har dem i den här. Då undrar jag, ska vi börja med en nude och sen ska vi se hur smidigt det är att byta då. Okej, okay, borde titta på en instruktion. Ska jag ta av de här plastplörparna eller? Jag kanske inte ska ta sönder de här som det är så jävla svårt att få tag i. Okej, okay, här står det bara massa asiatiska siffror. Det skiter vi. Right, nu slängde jag iväg den där. Open, open. Det här är redan den mest. Det här är redan med mest kaotiska videon jag har gjort 2024 tror jag. Skulle jag börja med de nude eller?
Let's go. Ska vi se här. Remove the cap, står det på den här plastflörpen. Okej, okay, sir. Jag stoppar den här. Ett. Number two, okej. Okay. Den här ska man sätta i nummer två. Och den bara klickar man i. Ja, det var ju lätt. Det kan inte med den här jävla idioten fixa. Alltså, jag är så taggad. Jag tror legit att det här är någonting nummer ett. Fy fan vad lätt. Jag tror legit att det här är en typ av produkt som jag skulle använda så sjukt mycket. Okej. Okay. Det är nummer tre då. Number three. Och sen nu då så har jag redan slappat bort. Nej, här är den. Jag ska spara de här då. I den här lilla grejen. Ifall att jag vill ha dem organiserade. Jag vet inte. Jag kommer tämma bort dem där. Sen då. Så stänger jag den här. Så fancy. Okej. Okay. Nu då. Nu är det ju liksom färdiggissat. Jag höll in knappen. Oh, oh. Oh, oh. Ser ni att den blinkar? Något hände. Okej. Okay. Get the look. Allow camera access. Cartridge. Jag tryckte bara på knappen för hur man gör då. Calibrate cartridge. Det här är alltså för att de ska veta vilka färger det är. Okej, okay. Medan den där kalibrerar då, så sätter jag min telefon här på, framför mig på mitt lilla mobilställ. Men gud, flygplan. Okej, okay. Nu då. Calibration complete. Feel free to mix the formula and apply to your lips. Please clean the dish before using the first. Ah, det pallar vi inte eller? Jag dör nog inte. Eller tror ni? Nu förstår jag vad de menar. One second. Okej, okay, jag tar bara en sån här liten och tar bort läppstiftet med en liten pad. Så ska vi se. Okej, okay, då har vi tagit bort den färgen som den då använde för att kalibrera dem där. Det är väl bara för att den ska fatta. Undrar om den behöver göra det varje gång jag byter färg. För i så fall kommer den ju slösa på väldigt mycket färg. Hur många milliliter är det i varje sån här? 6,4. Det är inte jättemycket varje cartridge. Okej. Okay. Start tour. Shade wheel, okej. Okay. Det här kan jag inte titta på. Shade stylist, nej. Ja, ja, finish. Okej, okay, nu ska vi se här. Det här är de jag kan göra då, gissar jag. Men det här är ju inte en röd. Jag har ju nudesen i. Oj, vad klickar jag på nu? Shade match. I don't understand. I don't understand. Jag testar att ta. Move the shade bucket to the color you want to. Men det vet väl inte jag. Ha, det är om jag vill ta med något annat. Okej, okay. Jag förstår. Shade stylist. Take a photo of your outfit. Nej, det orkar jag inte heller. Okej, okay, men vi testar väl en som jag tycker ser bra ut. Jag förstår inte riktigt varför jag bara kan göra de här mörka. När jag har nude färgerna i. Förstår ni? Jag vill göra nudes. Det här är bara rött. Aha, nu förstår jag. Nude. Där är vi. Vi testar den som jag tycker ser bra ut. Okej, är ni redo? Jag tänker kanske där. Confirm. Jag håller upp den här. Jaha. Confirm. Create. Det kommer bara upp en färg ur en sån här. Voila! Okej. Okay. Jag tar oj, jag tog sönder den här direkt. Nu börjar det bättre. Jag kunde fixa den. Vi testar då. Då tar jag av den här lilla grejen. Okej, okay, det här är alltså färgen som jag valde. Jag skulle säga att det kommer upp ungefär produkt för två stycken applikationer här. Så om jag nu vill då så kan jag stänga den här och lägga den i min handväska. Personligen så älskar jag det konceptet. Dock så kom ihåg att sätta det här lilla locket, för det är lite kladdigt här liksom. Så då får man poppa på det här lilla
locket om du ska ha den här med sig. Nu gör jag inte det för jag ska fortsätta leka här. Men okej, okay, då gör jag först så här då. Save to shade, alltså till your shade name första. Det här är alltså shade saved. Och om jag nu tittar då i själva, där i appen och i verkligheten, så tycker jag inte att de här färgerna är jättelika. Alltså inte alls. Men jag testar några till och så ska vi se vad vi kan göra. Väldigt, väldigt skön formula på den här läppstiften. Mm, precis som YSL läppstift, nästan alltid det. Och jag torkar då ur den här, fast det är lite slöseri, men det är this what it is. Jag torkar ur den här lilla nude-kompakten. Sätter den på plats, väldigt väldigt enkelt. Jag trodde den skulle vara mer störig liksom. Okej, okay. Adjust, cancel. Vi kanske ska ta nude set. Adjust. Vi tar något helt annat då, ett annat hörn. Jag tar här. Får vi se om jag tycker att den här är bra. Oh! Oj, vad lite produkt det kom. Kolla. Det kom ju inte upp någonting. Create. Vi gör en till. Var kom det inte upp någon produkt då? Nu. Men gud, åker ner igen, kolla. Den åkte upp och sen åkte den ner igen. Okej, okay. Vi testar, jag tar den här när det räcker nog, den här klumpen räcker nog till mina läppar. Jag kan säga direkt då, trots att jag tog i två olika hörn av det här färghjulet, så är de ett väldigt lika och två väldigt varma. Jag har ingen kyla i det här överhuvudtaget och det blir extra varma för att jag har så himla varmt. Dismiss. Vi ska se här. Jag fortsätter att torka av den här lilla grejen. Formulan är otroligt skön på läppstiften och det var jag inte säker på att det skulle vara. Jag tänkte att det kanske hade kommit lite sekundärt för YSL om jag ska vara helt ärlig. Jag torkar här i ordentligt så vi får bort allting. Och sen torkar jag också bort den här. Vi kör en i ett helt annat läger då. Confirm. Create. Nu kommer det i alla fall upp på två stycken olika hål. Okej. Okay. Jag torkar av det värsta på penseln bara. It's not that deep idag. Och sen blandar jag då omkring här i. Jag får mindre och mindre produkt. Jag fick mycket mer de två första gångerna. Eller första gången jag gjorde. Den här var ju också fin. Den här var nog finast utav dem. Testa hittills. Väldigt, väldigt fin färg. Jag är helt övertygad om att jag har åtminstone en touch-up till i den här. Och jag kan alltid, som sagt, spara i appen och klicka igen. Liksom om jag vet att jag ska bort fler gånger och lägga den här kompakten som sagt i. Jag gillar verkligen hur lyxig och härlig maskinen känns. Jag var rädd att den skulle kännas väldigt billig och så. Och det tycker inte jag att den gör. Jag gillar verkligen den här färgen. Jag vill dock säga att den här då som heter Nude Color Cartridges är väldigt, väldigt varma. Jag ska se här, jag ska starta bara den här lilla recordingen igen. Och sen ska jag se om jag kan få en kallare ton. Eller om alla är så här varma. Nude shade. Nude set. Adjust. Jag tror liksom att de här är. Jag torkar av igen, inklusive mina läppar. Så vitt jag vet, i appen, så tycker jag att den är väldigt, väldigt varm alltihop. Och det är väl kanske de här cartridges ändå, eller vad man ska säga. Lite produkt, kolla. Vad ska jag göra med den här?
Det måste ju vara något. Oj, kolla. Här är all färg. Den här är ju betydligt kallare kan jag säga. Okej. Undrar om jag har satt den här fel. Jag måste bara titta in när jag klickar igen. Den här färgen tror jag är betydligt kallare än de jag precis har gjort. Vi ska se. Jag torkar av allting väldigt noggrant. Och så ska vi se om det spelar någon roll hur jag klickar på den här. Neråt måste ju vara ditåt. Okej, den sitter ju bra. Den sitter som den ska, helt tätt. Jag bara testar en gång till. Dismiss, create. Jättelite produkt. Nu är det i alla fall inget gojs under. Det är verkligen jättelite produkt. Det provocerar mig faktiskt ganska mycket. För att det är så här. Jag vet inte, det är väl en fin mix mellan... mellan de båda. Den här är i alla fall kallare. Men jag kan i alla fall säga med full säkerhet att om ni vill ha cartridges, alltså såna här då som man fyller i kallare toner, då är det här kittet inte för er. Jag skulle älska om man kunde välja själv och köpa tre kit och sen ta i en röd, en rosa, en du vet så här. Men det kanske inte är så den funkar riktigt, jag vet inte. Den här är ju fortfarande varm trots att den är kallare än sina kompisar. Jag gillar den här, jag älskar den inte, jag älskar formulan på läppstiftet. Och jag vet ju som sagt att de håller på att göra om sina cartridges-grejerna. Eller vad man ska säga. Vi får se. Jag torkar den här sista gång, sen så ska vi se om det är enkelt att byta till de röda små patronerna. Jag vänder på den här. Ah, nu såg inte ni det här. Jag tar en printscreen så jag kan klippa in. Men det står alltså cartridges chamber open när man öppnar den här. Nude color universe. Och då har jag använt, det är 97, 95 och 98% kvar på de tre olika. Och nu trycker jag på dismiss. Okej, smidigt. Verkar ju väldigt lätt att byta så här. Någonting som jag direkt oroar mig över är som sagt hur mycket produkt det kommer att användas. För att man behöver kalibrera dem varje gång. Men sanningen är kanske att man inte byter speciellt ofta. Speciellt inte tänker jag om man hade haft, förstår ni vilken jävla makt om man hade haft en rosa, en ljusare och en röd i den här. Istället för att behöva ha tre varje så här. Alltså du vet att det är ju it's the goal så att säga. Jag sätter över de här på den andra. De här små såna här. Och så ploppar vi dem. R1 R2. Och jag ser att det är något fel på den där. Den här sitter inte i botten, undrar om det kommer påverka. Ser ni? Det där hade jag reklamerat om jag trodde att vi hade kunnat få nya, men jag tror inte att ISL har de här kvar längre. Alltså för att de håller på att göra om själva cartridges-systemet. Men frågan är, den här kommer inte gå igen med den där på. Undrar om det där blir ett problem. Okej, då kommer jag börja skärminspela på min skärm igen. Så ska vi se hur det är. Jag sätter den här. Jag gissar att vi kommer behöva kalibrera då. Ja, precis. Cartridges calibration. Calibrate nu. Oj. Då kommer då den gamla rosa färgen ut här först. Det som var i själva röret eller vad man ska säga. Och nu kommer lite mer tills det kommer rött. Ja, man kommer ju garanterat att behöva kalibrera den här vid varje tillfälle som man byter såna där små cartridges. Det betyder ju också så här mycket läppstift. Alltså, allt det här är mer läppstift på den här än vad jag använde på alla de tidigare läppfärgerna. När jag tryckte på knapparna så många gånger. Och det betyder ju givetvis att det kommer slösa på en hel del. Den är också lite kladdig här, det får man ju torka då lite emellanåt. Jag gör det när jag är färdig idag. Så där har vi då calibration complete. Och sen så då trycker vi på färgerna. Nu blir det roligt tycker jag, för att jag älskar ju en röd färg. Recent, nej jag vill inte ha någon jävla recent. Shade wheel, okej. Vi kör åt något håll, vi ska se hur mörk vi kan få den. Är det här det mörkaste vi kan få den? Create.
mer färg igen som första gången på den andra. Då bara torka av min lilla pensel så jag inte får massa nude i. Den här var ju jättefin, den här röda. Det här är ju betydligt mer produkt än vad jag har fått de andra två gångerna nu här i slutet. Eller tre kanske. Åh, kolla vilken röd. Jag kan säga direkt att den här röda är fucking gorgeous. Det är en ganska rosatonad röd. Alltså den är lite hallonig. Otrolig. Otrolig, om jag vill säga det själv. Jag också måste säga att jag älskar själva applikatorn. Även om det här tycker jag är lite weird. Förstår ni? Och den var lite lätt. Ja, min är ju sönder då. Jag tycker att det är lite konstigt att den har gått sönder redan, om jag ska vara ärlig. Men det är både det. Jag kan väl ha en annan liten pensel. Men den funkar. Och själva spetsen, eller vad man ska säga, är super super fin. Älskar. Och den här röda var ju ljuvlig. Men vi måste testa några till. Jag rensar bort det röda. Och jag får väl tvätta själva kompakten. Som sagt, man får ju ett lock med om man ska lägga den i påsen. I påsen, i handväskan. Så det är inte så att du måste rengöra den här mellan varje. Men jag hade ändå gjort det så att inte bakterier fastnar däremellan liksom. Mellan att du väljer läpparna. Den här röda, fantastisk. Vi testar om den kan göra riktigt varm röd också. Ja, ja, jag kan inte skrubba bort mer då. Eftersom jag inte vill fritera mina... Nu ska vi se här nu då. Framåt. Jag ser till att den sitter tajt då. Det är inget svårt, var bara inget som jag tänkte på innan. Adjust. Nu ska vi se om vi kan få en riktigt varm då. Confirm. Create. Givetvis så stänger jag den här. Ooh. Den ser varm och härlig ut. Soon to be yours. Okej, okej. Vi tar den här riktigt varma och gosiga. Röda då. Nu har jag lite stain av den andra. Åh, det är den här versatilen, alltså den här skillnaden på nudesen som inte jag tycker att jag fick till med nude-paketet. Ser ni? Den här är jättevarm, medan den andra, alltså mycket orange i. Medan den andra var en klassisk hallon röd. Om ni älskar läppstift lika mycket som jag gör, så är den här maskinen ett måste. Supertrevlig formula på läppstiften. De är så pigmenterade, så härliga, lätta att jobba med. Bekväma. Absolut älskar. Jag ska testa att göra en sista röd färg och se om vi kan få en mellan. Jag skulle vilja ha en klassisk perfekt röd, förstår ni? Och perfekt röd menar jag neutral, något åt det blåare hållet, alltså lite åt det kallare hållet, för blått är ju kallt. Det här är ju riktigt så varm orange röd perfektion. Men jag vill också ha en klassisk röd. Vi ska se då. Dismiss. Adjust. Sen vi kan få något mitt emellan. Den här är... Jag ska se om jag kan... Aj. Jag kan säga det rakt upp och ner att jag älskar inte appen. Den visar ju liksom ingenting. Jag får ju gissa utifrån färghjulet liksom. Och det är inte det enklaste. Men jag testar och createar en sista färg nu då. Vad fan händer nu? Ja, nu blev det så här, kolla. I hela igen. Och den sitter perfekt, det tycker jag är lite provocerande. För att, för övrigt så kan jag berätta att den här var mer brick orange, ser ni färgen? Den var en jättefin färg. Väldigt, väldigt svårt att gissa i appen vad det är för färg, liksom, som kommer. De ser inte alls ut, jag gör ett nytt försök på den här. Jag gillar inte den här färgen ändå, dismiss. Jag vill ha en riktig röd. Confirm. Jag tror att det kommer bli väldigt mycket waste av det här. Oj. Nu har vi fått ut tre stycken stora korrar. Det är också väldigt, väldigt oklart
hur mycket produkt och så man får utav varje, förstår ni? Vissa får vi jättelite produkt, vissa jättemycket. Den här kommer räcka till typ 7 applikationer liksom. Nej, men ni fattar, det är att överdriva, men den här kommer räcka en hel dag liksom. Här har vi en bättre röd dock. Så jag gillar inte jättemycket. Oj, vilken bra röd. Det här var bra gissat av magasin. Vet ni vad? Låt mig applicera den här så ska jag säga mina tankar. Jag ska försöka bryta ner den här recensionen på något vis. Älskar formerna på läppstiftet. De är jättefina. Jag är helt övertygad om att jag faktiskt kommer använda speciellt den röda riktigt mycket. Jag älskar en röd läpp. Det här är perfekt mellanting mellan de två färgerna som jag hade innan. Det här hallonniga och det här varma som blir perfekt neutral. Det här är fortfarande något varm röd läpp. Gillar verkligen Formula, gillar verkligen de färgerna som jag lyckades smuta fram. Älskar inte appen men hatar inte heller appen. Jag önskar att färgerna var lite mer, vad ska man säga? Ja, men jag önskar att färgerna var lite mer som de ser ut på i bilden i appen. Det är de inte. Jag tycker också att det är bra, och jag vet redan att de har gjort det, att de håller på att ändra lite så att man kan få lite mer variation på de här olika kitten. För det blir också väldigt, väldigt dyrt om du ska ha alla kitten för att kunna göra alla färger. Jag tror att det är smidigare med något typ av mixkit. Med det sagt så finns det också lite problematik med den här. Jag pratar om mängden och så. Själva maskinen i sig känns jättelyxig och superhärlig. Det är inte det som är problemet. Den här känns verkligen större. Den här är också jävligt snygg ska jag säga. När man sätter på den här och har, oj jag satte fel. När man sätter i den här då och har liksom den som en kompakt i väskan. Jättesnyggt, jättehärligt på alla sätt och vis. Men den är väldigt, väldigt dyr och det här är bara en typ av produkt som jag rekommenderar till någon som ett har lite pengar liggande någonstans. Två älskar läppstift eller tre älskar YSL. Jag tror liksom att det är de grupperna som kommer såklart att älska det här väldigt mycket. Är jag glad att jag köpte den? Jätteglad. Jag tror att jag kommer gilla de här super, super mycket. Jag tycker det är väldigt konstigt att den här gick sönder så himla fort. Jag tycker inte att det var mitt fel. Jag tycker att det är deras fel. Och det, såna här små saker cheapens the brand a little bit. Jag vet inte heller vad fan det här var, ni vet. Skulle sitta här som en jävla hängeluring. Jag vet inte ens. Ja, ska den bara sitta här liksom. Men generellt en jävligt rolig produkt. Och om du är typen som genuint älskar läppstift, då kommer det här vara för dig. Det är en väldigt, väldigt, väldigt rolig produkt som är väldigt innovativ. Så jag skulle absolut säga det. Om jag kan hitta den någonstans på internet så kommer jag länka den här nedanför. Annars rekommenderar jag er att gå eller ringa till närmaste YSL-butik eller YSL-disk och se om de har den. Jag är helt övertygad om att det kommer finnas fler i lager så fort de har fixat det här med cartridgesna. Alltså de här små läppstiftshållarna. Hoppas att ni har gillat den här videon. Om ni har några som helst tankar eller funderingar om den här, så skriv här nere. Det här var bara mina första ärliga intryck tillsammans med er. Jag vill gärna höra alla era tankar om den här produkten i mitt kommentarsfält. Tack för att ni tittade idag. Så syns vi igen i min nästa video. Mwah!